Jaha. Kör på Vojens. Första kvalet. David från ett hit. Ja, det är Hans Andersen som återigen tar starten. Andreas Jonsson, Seiferino peppar till, men Andreas vänder till, men Seiferino, oj, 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 aj, aj, herregud. Och steg rakt över på andra sidan. Andersen far över. Seiferino, han står på tvären där och Hans har ingenstans att ta väg utan... Aj. Och helt sonika alltså flyger rakt över sargen där. Hur vårdslöst är den där en gång ifrån Seiferino? Ja, alltså visst det är tufft han går in där, men det där är normalt man går in där, men där han kör fastna i armen så han tappar ju balansen där samtidigt. Och Andersen är uppe på fötter igen. Härligt att se. Man ser alltså han har ju en bra fart där. Han har ju bestämt sig igen med att gå in också. Så att han rör till, tror jag, Hans styr lite grann ingången också. Så att